Herr Omar han bugade sig djupt och stängde fönstret efter honom. Nå, är herr Sventon belåten med mattan? Min egen ringa mening är att den flyger både snabbt och mjukt. Får jag kanske lov att bjuda på en temla? Åh, det skulle vara en stor ära för mig att få förtära en temla tillsammans med herr Sventon. Jag har i kartongen här. Fröken Jansson har nyss köpt. Varsågod, ta en. Tackar, tackar. Ja, egentligen så har jag ju en sån mattor, 9 stycken. Så egentligen så vet jag inte. Kan dessa mattor flyga? Flyga? Ja, jag har ju aldrig prövat förstås. Ja, om herr Sventon inte har någon användning för denna matta så vill jag för ingen del sälja den åt herr Sventon. Ja, jag tycker att den är ganska nött där i kanten. Ja, den är ganska nött i kanten. Ja, och i mitten också. Ja, i mitten också. Och där är den nästan ändå mera nött. Ja, i mitten är den nästan ändå mera nött ändå. Ja, där brukade alltid min far sitta. Det var hans favoritplats. Han flög ofta mellan Medina och Mekka där han hade kamelaffärer. Och lika som min farfar före honom. Och sådant nöter, herr Sventon. Sådant nöter kolossalt. Ja. Jag kan ju inte betala mycket för en nöttak, inte. Nej. Och så tycker jag att det luktar kamel om det. Ja, det luktar kamel om det. Det luktar kolossalt. Ja, det luktar kolossalt. Ja, det märker man särskilt när det är så vindstilla som idag. Ja, just det. Och det är ju inte trevligt när det luktar kamel om en matta. Nej. Nej. Vad är priset? Ja, det skulle vara en stor ära för mig att få sälja denna matta för, låt oss säga, 500 dinarer. 500 dinarer? Vad är det för något? Ja, visst, jag vet. Det var ju det som tog i korsordet i förmiddag. Dinaria, 7 bokstäver. Ja, men jag tycker nog 500 är för mycket. För en nött matta som luktar kamel. Ja, 500 är mer än 400 och 400 är en rund summa.